Ofta delar man ju in Skåne i olika delar. Vi pratar om nordöstra Skåne och sydöstra och västra Skåne och Bjärehalvön och så vidare. Och sen så är vi ganska duktiga på att generellt när vi tittar på en övergripande statistik att sätta stämplar. Att så är det där, så växer det där och där är det på detta viset. Vi har ju länge jobbat i ett samarbete mellan 4-5 kommuner här i sydöstra Skåne. Till synes utifrån kan de se likadana ut. Det finns vissa likheter. Det varierade småskaliga näringslivet, det har vi gemensamt. Men det finns andra strukturer som skiljer kommunerna åt. Vissa kommuner har gymnasieskola, andra har det inte. Vi har en generell utbildningsnivå på befolkningen som varierar faktiskt ganska kraftigt, även om det är grannkommuner emellan. Det finns ju också rent fysiska skillnader. Vissa kommuner har en pendling till västra Skåne som är enklare och naturligare än andra kommuner har. Medan vi har ett väldigt starkt näringsliv som finns här. Branscherna varierar också. Vår besöksnäring är jättestor. Den kan vara mindre i andra kommuner i sydöstra Skåne. När man går in på olika statistiksiffror och så vidare så är det som en berg- och dalbana. Sammantaget ser det ut som det vore en homogen region. Men går man ner kommunvis så kan det vara ganska stora skillnader. Sydöstra Skåne och särskilt Österlen beskrivs ofta som ett problemområde för tillväxt. Befolkningen, i den mån den stannar kvar, blir äldre och infrastrukturen sämre, i takt med att företagen samtidigt får allt kärvare tider. Tunga tillverkningsindustrier och underleverantörer antingen flyttar eller sparar in och varslar om uppsägningar. Unga, särskilt kvinnor, flyttar från Österlen för jobb och studier. Detta målar en ganska dyster bild av sydöstra Skåne och regionens utsikter att klara tillväxtmålen i framtiden. Prognoser talar om att mer än hälften av Sveriges kommuner kommer att minska sin befolkning framöver. Och huruvida detta drabbar sydöstra Skåne beror i stor utsträckning på hur vi agerar nu. Är det bra att vi har tillväxten koncentrerad i storstadsregionerna som det är idag? Oerhört kraftfullt. Och vi har ett antal orter, miljöer, regioner som överhuvudtaget inte kan hänga med i den här utvecklingen. Om vi fortsätter den här urbaniseringen som vi ser idag och detta att det är så många orter, kommuner som faktiskt förlorar befolkning. Om vi skulle leka med tanken att vi bara drar ut trenden 50 år, vart är vi någonstans då? Det hade varit intressant att se. Och kan vi få ett scenario som vi kan säga att ja, men det här önskar vi inte. Kanske. Och då får man ju också börja fundera på, ja men vad gör man åt detta då? Vill vi att sydöstra Skåne ska bli enbart en turistregion, en boenderegion? Eller vill vi att det ska finnas ett levande näringsliv där? Idag så har jag en hel del personal som bor långt ifrån musteriet. Vi har människor som kör från Trelleborg, från Malmö, från Lund, från Eslöv, från Kristianstad, från Fjälkinge, från Åhus. Vi har väl relativt lätt att attrahera människor tack vare företaget, de sunda värderingarna, varumärket. Men jag skulle ju önska att de fanns och bodde här på Österlen. Det är naturligtvis en risk att ha sin personal på vägen. De som kör från Trelleborg tror jag lägger 3 timmar om dagen i bil. Dessutom så oroar man sig alltid för vad händer om de hittar ett jobb i den staden där de bor. Det är ju viktiga frågor för allt näringsliv naturligtvis. Infrastrukturen är en förutsättning för att driva ett företag. För musteriets del så har det ju i vår tillväxtfas de senaste åren varit stora frågeställningar. Vi har fått lägga mycket tid och kraft på infrastruktur. Vi pratar vägar, vi pratar vatten, vi pratar avlopp. Inte minst pratar vi tillgången till nätet. Vi har fram till i år så har vi levt på 4 megabit med 150 anställda. Det säger jag, det är 2014 nu. Så det är klart att det är förutsättningar för att kunna driva näringsverksamhet. Sydöstra Skåne lever upp på somrarna och turismen är en viktig resurs för det lokala näringslivet.
Detta är naturligtvis en stor tillgång, men gör också regionen sårbar för de olika faktorer som styr turistströmmarna. Det innebär också svårigheter för unga att etablera sig här när arbetsmarknaden inom besöksnäringen går i dvala på vinterhalvåret. Österlens speciella dragningskraft har dock öppnat upp för en lite annorlunda och ofta kvinnlig företagare som inte riktigt passar in i den gängse mallen. De, kan man säga, balanserar, kan man säga, mellan någon form av personliga intresse. Ofta startar man ett företag på grund av mer livsstilsorienterade motiv. Kanske för att man vill bo kvar i en bygd där man är uppvuxen, som betyder mycket för en. Eller att man har ett speciellt personligt intresse. Till exempel har man alltid tyckt om hästar, eller man tycker om att träffa folk och vill ha en bed and breakfast-verksamhet, eller man har ett intresse för odling eller någonting annat. Och man kanske inte drivs först och främst av vinstintresse och så vidare, utan det är liksom andra värden då som spelar in. Alltså många av de företagen är säsongsberoende, så att det är ganska kärvt på vintern, och vi hör då berättelser om hur man liksom under februari, mars månad vet inte riktigt hur man ska klara sig fram till juni när pengarna börjar komma in igen. Och så här är det år efter år, och varenda liksom februari, mars månad så tänker man, nu ger vi upp. Och så, ja, vi provar ett år till, och så rullar det på sådär. Det kan ju kanske verka lite paradoxalt ibland. Liksom. Å ena sidan så kämpar man om att överleva, och å andra sidan berättar man om hur det är inte pengar vi är ute efter och så vidare. Många upplever att man får kämpa lite grann mot en föreställning om vem den goda företagaren är, som är väldigt liksom, planerar väldigt väl, är väldigt effektiv och väldigt vinstorienterad och så vidare. Och jag tror att den där typen av berättelse där man liksom ser sig själv i förhållande till bilden av den goda företagen betyder inte att man kanske är en sämre företagare egentligen, utan att man är företagare kanske på ett annat sätt än den här rådande bilden, som ofta kanske är en liksom manligt färgad bild. Va? En del av dem kan vara väldigt mycket dragplåster till regionen då. Och de beskriver sig själva då som, ja, vi är skyltfönstret utåt här liksom i regionen. Va? Alla vill komma hit till oss, och vi har jättemycket besökare på sommaren. Men ändå är det jättesvårt att få det gå ihop ekonomiskt. Det är det som många beskriver, liksom, att det finns någon form av glapp mellan någon form av retorik här, där de själva kanske också ibland används som just som ett skyltfönster, eller kanske rent av bli inbjudna liksom på olika företagare, träffar och sådär, som det goda exemplet. Men samtidigt så hjälper det kanske inte dem särskilt mycket ekonomiskt faktiskt i den praktiska vardagliga verkligheten ändå. Så det är ju en sån typ av dilemma faktiskt som många befinner sig i och berättar om. Dessa livsstilsföretagare är ett exempel på näringar som kanske inte lider så mycket av att ligga lite avsides. Det kan till och med vara en del av deras attraktivitet. Det talas mycket om infrastruktur som en förutsättning för tillväxt. Och med infrastruktur menar man ofta transportsystem, som exempelvis vägar och tågtrafik. Sydöstra Skåne räknas som en storstadsnära region, men sanningen är att delar av regionen ligger på så långt pendlingsavstånd från Öresundsregionen att det mer liknar glesbygd. En utbyggd persontrafik skulle öppna upp Västskånes arbetsmarknad för boende i regionen och stimulera inflyttning. Men det skulle samtidigt också underlätta för boende att arbeta och konsumera någon annanstans. Och det här får ju faktiskt politikerna fundera på. Vad vill man? Vad är det man ska prioritera? Det är lätt att säga att allting behövs. Vi behöver företagande, vi behöver unga människor, vi behöver infrastruktur. Men det, i det ögonblick man lägger, fokusera då, säg att man lägger allt krut, energin på att skapa en bättre infrastruktur, så innebär det också att då finns ju risken att pendlingsströmmarna kommer bara öka. Det kommer inte att gynna så att säga sydöstra Skånes näringsliv.
Vi gjorde studier för ett antal år sedan på i många områden i Skåne, Blekinge, Kronobergs län, Kalmar län, där vi tittade på hur, framförallt i mindre miljöer, hur företagen kunde så att säga fungera och skapa konkurrenskraft och tillväxt. Och där det var schablonföreställningar om infrastrukturens betydelse exempelvis, det visade sig att den var inte så viktig som man kunde tro det, för att många företag kunde klara av en bristande infrastruktur. Man kunde klara av att hitta lösningar på det. Även om det naturligtvis var obekvämt att inte finnas i de täta transportnoderna, så löste man det. Va? Utan det var ju, framförallt var det mycket med kompetensförsörjningen som var problem. Nu pratar jag om 90-talet. Och det här återkommer ju. Det är ju ingen nyhet att få framförallt unga utbildade människor att söka sig till mindre orter. Är ett problem, generellt problem, och speciellt när det börjar komma upp en nivå i systemet och du ska ha mellanchefer till exempel, så är det ett stort problem. Ungdomsarbetslösheten i Sverige är hög, och i sydöstra Skåne ligger samtliga kommuner över riksgenomsnittet. Det kan ju då tyckas paradoxalt att näringslivet i regionen begränsas av att man inte hittar unga människor till sin verksamhet. Industrin tycks ha svårt att locka till sig unga, och ungdomars kompetens rimmar illa med företagens behov. Är unga människors visioner om yrkeslivet naiva? Och varför är inte skolan i bättre fas med kompetensbehovet ute i verkligheten? Jag vet att etableringsåldern har ökat enormt när det gäller ungdomar, och det finns skillnader mellan unga män och unga kvinnor. Man pratar om etableringsåldern där de flesta i en åldersgrupp etablerar sig på arbetsmarknaden. Går vi tillbaka till början på 90-talet så var det etableringsålder kring 21 år för både kvinnor och män. Idag så ligger det för unga män kring 29 år och för unga kvinnor kring 30-32. Så det tar enormt mycket mer tid för ungdomar och mer tid för unga kvinnor än för unga män att etablera sig på arbetsmarknaden, vilket är väldigt talande. Ungdomar har väldigt svårt att etablera sig överhuvudtaget utan arbetslivserfarenhet, så har arbetsgivarna väldigt svårt att bedöma deras förmåga och kapacitet. Många arbetsgivare anser att de har väldigt svårt att göra dessa bedömningar. Man vet inte hur produktiva de kommer att bli. Att man utgår och tar för givet att det kommer att ta lång tid för dem att anpassa sig på arbetsplatsen och lära sig arbetsuppgifter, lära sig samarbeta. Och det gör att ungdomarna har från början väldigt svårt och svårare jämfört med andra grupper att etablera sig. Ett ytterligare perspektiv där jag som forskare hör till handlar om ett glapp mellan skola och arbetsliv, övergången från skola till arbetsliv. Samtidigt som det finns jobb inom vissa branscher, så finns det arbetslösa ungdomar som inte har kompetens för att kunna ta dessa anställningar. Det verkar finnas en tradition när det gäller skolan i Sverige där man har svårt att samarbeta med arbetslivet. Man utgår ifrån tanken om att skolan är en sorts ö i samhället där ungdomarna ska kunna bli det man benämner för den deliberativa medborgaren. Alltså den som kan lära sig debattera i samhället, som tänker kritiskt, som kan ifrågasätta samhällsgången, som kan involvera sig, engagera sig i samhällsgången. Men om detta leder till ett jobb, det får någon annan ta hand om efter gymnasiala studier. Tanken kan bedömas vara god, men när det är dags att etablera sig, så det är inte alltid säkert att just den kompetensen kommer att leda till ett jobb. Där arbetslivet efterfrågar den produktiva arbetstagaren. Så här finns det en inbyggd konflikt mellan dessa två arenor. Det finns en del forskning som pekar att det fria skolvalet har gjort det svårare för ungdomar att etablera sig på arbetsmarknaden. Bland annat för att man erbjuder ibland utbildningar som inte, med kompetens som inte efterfrågas. Fokus för skolan är inte etableringen på arbetsmarknaden, det är inte det primära, utan för att de ska kunna överleva gäller det att få elever och erbjuda attraktiva utbildningar som elever väljer. Sen om detta leder till en etablering, då är det inte skolans problem så mycket.
Det har funnits en god intention med det fria skolvalet att kunna öka, bland annat att kunna öka kompetensen bland lärare, att man skulle verkligen satsa och ge hjärnet för att kunna ha bara de skolor kvar på marknaden, på skolmarknaden, som verkligen kan hävda sig, som har den kompetensen. Det är elever som får bedöma det, föräldrarna som får bedöma den kompetensen. Missköter man sig så kan man inte finnas med på skolmarknaden. Men tyvärr har man inte uppnått det man har önskat, om man ska utgå ifrån forskningsresultat som pekar på att det fria skolvalet har ställt till mer än det har hjälpt. De som väljer väldigt kreativa yrke ser vi ju i dagsläget också slåss. Då är det många som faktiskt konkurrerar om samma jobb. Så det är tufft och det är svårt. Det vet vi inom många kreativa branscher så att säga. Och det finns ganska många önskeyrken. Och till viss del kan jag säga att för ett par år sedan var det ganska tydligt att det styrdes ganska mycket av media och framförallt TV. Bara för något år sedan så var ju väldigt inne i ropet bland våra ungdomar också att man skulle bli utbildad till kock. Men man skulle vara en sån kock på TV. Så det är många sådana saker som vi ser också går lite liksom i trender och lite perioder så att säga. Det är svårt att klandra ungdomar för att vilja prova sina vingar i en spännande värld. Vi kan önska att de får en bättre bild av hur verkligheten efter skolan ser ut. Och vi kan kräva att de ser sitt ansvar för sin egen försörjning och kanske anpassar sitt skolval i en mer realistisk riktning. Men det kanske också vore klokt av näringslivet att gå ungdomars önskningar till mötes lite mer. Jag tror att jobben idag är lite fel för ungdomar. Arbetstider, det man ska göra. Ungdomar har nu jättemycket idéer som arbetsgivarna ska ta till sig. För att det är ungdomarna som kommer styra framtiden. Och om vi ska bara köra i arbetsgivaren som är 40 år, 50, hans idé som han har haft sedan han var som oss, så kommer det inte funka. För det är ungdomarna som finns här och det är de som kommer styra efter han eller hon. Om jag nu är företagare, så om jag då känner till att ja, men vi har det här trycket på kreativa näringar. Vi har det här trycket, det är intressant för ungdomar att jobba i. Hur ska jag då kunna exploatera det? Inte tänka sig att ungdomarna ska anpassa sig till mina behov som företagare just nu. För det är inte särskilt troligt. Utan det är väl kanske mer det här att för företagen, då, branschorganisationer och så vidare, att utnyttja det här på något sätt. Så att företagen blir kreativa. För det är väl självklart att unga människor som är 18, 19, 20 år har ju naturligtvis inte den här perfekta bilden av hur samhället fungerar. Hur näringslivet fungerar. Utan man ser vad som är intressant just nu. Och då ska man kunna vända på steken tycker jag och lägga ett större tryck på näringslivet, företagen, att försöka använda sig av det här. Tendensen i näringslivet har under lång tid varit en minskning av traditionella yrken inom exempelvis industrin till förmån för mer kreativa näringar. Kunskapskraven förändras och kanske krävs det ett större urval av individer för att vaska fram den elit som vår konkurrenskraft kräver i det nya kreativa landskap som utgör en allt större del av vår ekonomi. Vi kanske får vänja oss vid att unga människor behöver längre tid att hitta rätt i livet och kanske öka vår flexibilitet för att bättre kunna möta denna nya verklighet. Genom exempelvis större möjligheter att senare i livet kunna anpassa sitt yrkesval. Sen går det ett tag, för när de kommer till oss då efter studenten så är det fortfarande ganska många som tycker att de har gjort ett felval. Och sen vet man inte vad man vill bli och sen så börjar vi ju den processen mot liksom, yrkesvägledning så att säga. De flesta jobbar ju ett par år, tillfälliga jobb, lite perioder i arbetslöshet. Vi är inne och jobbar med lite arbetsmarknadspolitiska program, praktik och så vidare. Men till slut verkar det som att ganska många hoppar på en teoretisk högskoleutbildning eller en ren yrkesutbildning via oss så att säga.
Men det är sällan att det sker liksom direkt i anslutning till gymnasiet, utan de flesta landar hos oss ett tag och är lite yrkesrådvilla så att säga. Mm. Sverige har klarat sig kanske nästan bäst på den, jämfört på global nivå jämfört med andra länder. Tittar man på ungdomsarbetslösheten samtidigt i Sverige, den har ökat. Jämför man med USA, en av de västvärldar som har påverkats mest, de hade en enorm ungdomsarbetslöshet bedömd utifrån egna perspektiv i USA på 16%. Sverige var det på 28%. Sverige klarade sig nästan bäst i den finansiella krisen, hade en väldigt hög ungdomsarbetslöshet. USA klarade sig väldigt dåligt och hade en hög ungdomsarbetslöshet bedömd utifrån deras perspektiv, dock mycket lägre jämfört med Sverige. Ändå så Sverige klarar sig. Så jag har inte alls såna drastiska negativa föreställningar om att ja, det kommer inte att gå bra för det svenska samhället i framtiden. Tack för vare att vi har en hög ungdomsarbetslöshet. Någonting gör att ändå samhället klarar sig och att de integreras och kommer in ändå och sköter sig. Oavsett hur vi betraktar ungdomsarbetslösheten så finns det ett högst reellt problem med människor som står så långt från arbetslivet att de kanske aldrig kan bli självförsörjande. Ungefär 15% av de arbetslösa mellan 18 och 26 år har gått utan jobb i mer än 26 veckor och löper risken att fastna i ett livslångt utanförskap. Det är kanske ett socialt och mänskligt problem mer än ett ekonomiskt. Men dock är det med råge ekonomiskt försvarbart att sätta in resurser för att nå dessa individer och ge dem verktyg att komma in i samhället. För att lyckas med detta krävs dock en väl fungerande samverkan mellan berörda samhällsfunktioner. Ett exempel på detta är Movare-projektet i Tummelilla som riktar sig till ungdomar som gått arbetslösa länge och behöver hjälp. Den här personen har ingen förmåga att få någon struktur på sin dag. Man äter inte som man ska, man sover inte, man kommer inte upp, man kommer inte igång på morgonen. Och man har ingen förmåga att ta tag i sitt liv själv, liksom, utan man behöver något stöd för det här allra första grundläggande att komma igång. Liksom. Ofta har man suttit isolerad hemma, man har väldigt få vänner och man har några överhuvudtaget. Man har en familj som inte fungerar på bästa sätt. Föräldrar som inte är alltid välfungerande. Man är inte aktiv överhuvudtaget utan man sitter hemma. Man rör sig inte fysiskt heller. Ofta någon psykisk problematik men som inte alltid är känd. Att man inte har någon färdig diagnos för det mesta. Ett självförtroende och självkänsla som är väldigt lågt. Mm. När vi liksom har dragit upp dem och lyft upp dem på Finsam-stolen liksom och de har erbjudits det här så faller det igen om inte insatsen finns när de avslutas här direkt. Utan det kan få ta ett par, tre månader innan den insatsen kommer igång. Och då har de hunnit falla tillbaka igen, satt sig där hemma igen, isolerat sig på nytt. Mm. Så det är ett problem just nu. I det gamla Movare så var man inskriven en längre tid och då släppte inte vi dem förrän insatsen väl fanns till hands. Alltså, vi kan väl bara konstatera att det är helt nödvändigt för oss myndigheter att samverka när det gäller den här målgruppen som behöver hjälp från olika instanser för att kunna komma vidare och ur ett utanförskap. Tyvärr så är samverkan någonting som vi ofta uttrycker vår goda vilja kring och jag tror att alla verkligen har det. Men när det kommer till den praktiska vardagen så stöter det på patrull på många olika sätt. Från Försäkringskassan har jag till exempel hört att vi kan tyvärr inte skicka någon på ett samverkansmöte om det inte är så att vi har någon person som är inskriven hos oss som ska diskuteras där. Vi kan inte diskutera rent allmänt eller dela med oss av våra kunskaper till, till övriga tjänstemän till exempel från andra myndigheter. Arbetsförmedlingen har ofta också ett väldigt hårt tryck liksom på sina anställda och sina arbetsförmedlare som gör att de kan avsätta väldigt lite tid. Och risken blir då att man väljer enklare lösningar för den enskilde inom sin egen organisation. Man trycker på en knapp och sen behöver man inte medverka mer. Och för de här ungdomarna som verkligen behöver oss alla
så är det väldigt olyckligt att det blir på det viset. Att vi tar in dem här i projektet och vi lyfter upp, utreder, peppar, stärker självförtroendet, visar på möjligheter. Men sen när vi ska skriva ut så är det väldigt svårt att få någon annan myndighet att ta ett ansvar fullt ut på ett sådant sätt som verkligen skulle behövas för att det ska bli till långbara och hållbara lösningar för de här individerna det handlar om. Och det här är ett utmärkt projekt, Movare. Men det är sorgligt att vi inte kan samverka bättre, tycker jag. Verkligen sorgligt. Det bästa sättet att skapa en ljus framtid för regionen måste ju vara att ge ungdomar de verktyg som behövs för att de ska kunna vara med och bygga upp framtidens samhälle. Det är vårt ansvar att skapa plattformar och bygga strukturer som gör det enklare att lyckas än att hamna snett. I ungdomen finns en enorm kraft som vi måste kunna ta tillvara. Och unga människors intuition för vilka idéer som bär i framtiden är överlägsen. UF, Ung Företagsamhet, är en landsomfattande ideell utbildningsorganisation som arbetar med skolor för att utbilda ungdomar i entreprenörskap. I gymnasiet kan man som tillval få möjlighet att parallellt med vanlig skola driva ett företag under ett år. Och idéer är det ingen brist på. Tycker jag det är en bra idé med UF? Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Men det krävs också att de som är involverade i det faktiskt engagerar sig också. Och det menar jag alla. Liksom, om det så är rådgivare, handledare eller till och med företag i bygden. För att liksom, bemötandet mot oss, att försöka ändå förstå att ja, vi är ju framtiden, det kan vara bra, men det var lite trevligt mot oss också, så är det ju inte alltid. Men det här med att driva företag och skola samtidigt, ja. Vad tycker du om det? Alltså nu är du lite sådär, jag har ju valt att vara själv, ja. Och det kan ju ha en inverkan på hur pass mycket jag faktiskt får göra liksom. Men det var jobbigt, får jag ändå säga, alltså att sköta med och man vill både vara topprestärande i skolan och liksom, med detta, och det vill man ju. Eller i alla fall, jag har den ambitionen. Vilket har fått stryka på foten? Vad sa du? Vilket har fått stryka på foten, företaget eller skolan? Ja, jag har fått ta skolan före, så är det ju. För att jag känner att jag måste ju ändå sluta skolan med de betygen jag vill ha, så då vill jag hellre lägga fokus på det. Hade det stått mellan att skriva en tävlingsrapport och skriva en uppsats i skolan, hade jag valt uppsats i skolan och jag hade 3 dagar på mig, så att säga, om jag säger så. Sen såklart, alltså jag är ju ändå, försöker ju ändå liksom, jag står ju här idag, jag hade ju kunnat skita i det om jag nu hade varit riktigt omotiverad för det. Och det är jag ju inte. Jag vill ju sälja. Jag vill ju ändå hålla på med det här. Kombinationen är svår. Det finns anledning att se med optimism på framtiden för sydöstra Skåne. Kreativiteten och entreprenörsandan frodas. Och möjligheten för unga att starta företag borde vara minst lika stor som på andra platser. För det är väl ingenting nytt att unga har egna idéer om hur framtiden ska gestalta sig. Och att samhället i övrigt inte riktigt hänger med i svängarna. Lyhördhet, flexibilitet och förmåga att tänka nytt är dock, nu som alltid, faktorer som avgör hur väl en region klarar sig i en ständigt föränderlig.